veckans kriminalfall. Hasse Aro är här och vi börjar med det mest nyhetsaktiga. Ja, eller det som jag tycker ändå i veckan som har fångat min uppmärksamhet. Och det första här, det tycker jag faktiskt är väldigt, om det här är på riktigt så är det sant. Det är väldigt intressant och tillfredsställande. Alltså, jag vet inte om ni kommer ihåg det här. Emil, 6 år, i Hörby i Skåne, 22 år sedan 1993, den 9 december. Han och hans pappa ska ner på stan och köpa pepparkakor. För motorklubben ska ha Lucia-firande och de ska fixa pepparkakor. De kommer ner dit. Vad de inte vet att det är en bankrånarliga som har slagit till och rånat 2 banker i Hörby. Det här pågår medan de åker ner på stan. Mm. Och när de kommer ner på stan, då springer rånarna ut, sätter sig i sin bil, backar ut och kör på dem, krockar med dem. Varpå pappa blir ju jättearg och så sticker de. Pappa blir jättearg, det backar en bil på och kör på honom så att han sätter efter. De åker iväg, kommer en bit utanför Hörby, det stannar rånarbilen plötsligt. En av rånarna kommer ut med en AK-4 i handen och skjuter 3 skott mot bilen. Första skottet träffar motorhuven så att bilen dör, går in i motorn så att bilen dör. Andra skottet studsar på motorhuven över huvudet på pappan och det tredje skottet dödar Emil. Mm. Fy vad hemskt. 22 år har det här pågått. Och man har polisen har ju inte gett upp. De har ju undersökt det här många gånger. För ungefär 10 år sedan så trodde de sig veta vem den här bankrånaren var. Det var en person som då hade blivit dödad i ett annat bankrån. Mm. Men nu har man gjort ett genombrott. Nu har man, tror man sig, närma sig sanningen. Och det är Börje Sjöholm som är chef för Cold Case-gruppen. Jag pratade med honom i veckan som berättar här. Och att dels har de då nya vittnesuppgifter, men de har också teknisk bevisning. Som gör att de tror att de är på väg att lösa här nu efter 22 år. Och Börje Sjöholm säger att han tror sig veta vem som har gjort det här. Och om det här stämmer så är det ju väldigt tillfredsställande. Verkligen. Mm. Så det får hoppas att det här går framåt. Ja, verkligen. Det var ett av dina fall. Ja, just det. Närmare tiden. Jara, vad händer? Jara då. Det kom ju igår utredningen som Inspektionen för vård och omsorg har gjort. Och då, de riktar ju förstås skarp kritik mot socialförvaltningen, vad ska de göra? Det visade sig att det kom in 3 anonyma anmälningar från allmänheten att Jara mådde dåligt. 3 anmälningar som inte ledde någonstans till. Och igår kom då kritik mot socialförvaltningen att de har inte skött det här. Dels har de inte undersökt henne tillräckligt noga, dels undersökte de inte hemmet som hon placerades i. Men samtidigt säger de att nu har rutinerna ändrats, så att vi kommer inte att vidta några åtgärder, utan nu har socialförvaltningen ändrat sina rutiner. Och jag tycker att det låter lite myndighetssverige i sin prydno. När saker och ting går åt skogen så, ja det var fel då, men nu är det bra. Ja, men det är ju så fruktansvärt, så sa man också, oförlåtligt hemskt. Så sa man 2006 också när Bobby åkte in. Det var dåligt, nu har vi ändrat det, nu har vi nya rutiner, det kommer inte hända igen. Så att, jag vet inte, jag är inte särskilt imponerad. Och sen har vi då det här som aldrig tar slut, verkar det som, i Malmö. Det var ju 31 januari nu som en 30-årig man sköts på en parkeringsplats i Malmö. Den här mannen pekas ut som en av maffialedarna i Malmö. Och till skillnad från många andra skjutningar så händer det saker fort här. Så igår anhölls 2 personer misstänkta för det här dådet. Så att det här kanske är på väg att klaras upp trots allt. Men på tal om Malmö så är ju upplevelsen att det händer väldigt mycket i Malmö. Det händer väldigt mycket i Malmö. Bilden av Malmö är att det är liksom där det är som mest våldsammast i hela Sverige. Och det här har ju sin förklaring också. Jag menar, om du tittar på hur det såg ut förra året. Det här är skjutningar i Malmö då 2014. Mm. De röda prickarna är när någon faktiskt har skjutits döds. De blå prickarna är människor som har skadats i samband med skottlossningar. Mm. Sen finns det ytterligare skjutningar som inte har tagit med där ingen skadats. Och det här är under 1 år i Malmö. Mm. Så det är klart att man tror att Malmö är en våldsam stad. Men nu ska vi komma ihåg att bakom många av de här skjutningarna så ligger samma 2 gäng som kallas för M- och K-falangen i Malmö som slåss mot varandra på något sätt. Och de medlemmarna i M-falangen, de är liksom släkt med varandra. Och medlemmarna i K-falangen, de är släkt med varandra. Så det är ju liksom en gangsteruppgörelse, men det är också lite av en familjeuppgörelse kan man säga. Och en av huvudmännen var alltså 30-åringen som sköts till döds nu. Och nu är det de som menar att nu är det slut. Nu har de här 2 gängen, familjerna, nu har de skjutit klart. Det finns liksom inga fler att skjuta. Och en av dem som påstår det är journalisten Tobias Barkman som har följt utvecklingen i Malmö och skrivit om den. Så här säger han.
Alltså just det kriget, konflikten som pågick under många år, det skulle jag nog vilja säga är slut med det. Man kan ju inte vara helt säker naturligtvis, men det har trappats ner sedan en tid tillbaka. Det tog nog definitivt slut med det mordet, det tror jag. Men det finns ju, Malmös undervärld är mycket större än de där två falangerna så att säga, och det finns många andra konflikter i den undervärlden som gör att det sprängs och skjuts och att folk försöker ha ihjäl varandra. Så är det ju de flesta lite större städer i Sverige också, att det är inte bara ett eller två nätverk utan det finns flera. Du sa det, Tobias sa det, kommer det att lugna ner sig? Ja, enligt Tobias då, som kan mycket mer om det här än vad jag kan, så kommer det nu att lugna ner sig. Vi har en period framför oss när det lugnar ner sig. Men i spåret av det här då, av alla de här skjutningarna, så har det ju uppstått en diskussion nu om mediebilden av Malmö. Är Malmö verkligen Sveriges farligaste stad? Vi tror ju alla det, och det är ju, det man läser om Malmö, det är ju det här. Jag gjorde faktiskt en liten så här enkät hemma, inte i mitt hem, men bara bland vänner. Ja. Och alla svarade Malmö när jag frågade, vilken är den kriminellaste staden i Sverige? Vad roligt, för vi skickade ut vår reporter Lovisa Dahlström i Stockholm och frågade stockholmarna, vilken är den farligaste staden i Sverige? Så här svarade stockholmarna. Malmö. Varför tror du det? Ja, för att det är så mycket oroligheter i Malmö. Och grupper som bråkar med varann. Malmö. Varför det? Ja, det går knappast någon dag utan att det är några skjutningar där. Ja, jag vet inte om man läser tidningar man ska tro att det blir Malmö. Sverige som tryckland, så jag har svårt att se någon stad som är farlig i det här landet. Ja, jag skulle vilja tippa på Malmö eller eventuellt Södertälje. Varför Malmö? Alltså, det är det man ser när man tittar på TV och lyssnar på radio. Tänker du kring det här då? Ja, den här bilden har vi allihopa, och det är vi också antagligen, att Malmö är en väldigt farlig stad, det händer saker och ting sådär. Tobias Barkman som vi hörde här nyss, han menar att den här bilden är inte helt rättvis. Det finns förklaringar till varför Malmö pekas ut som den farligaste staden, och så har det varit ganska länge, så här säger han. Malmö har så att säga historiskt legat först med avancerad gängkriminalitet, med MC-gängen som etablerar sig här först. Sen kan man också lyfta fram stadens geografi, hur tät och liten staden är. Det gör att kriminella som har konflikter med varandra, de löper väldigt stor risk att rent fysiskt stöta ihop med varandra. Sen är det lite mentalt också för personer som har en, liksom en hög profil och vill vara tuffast i stan så att säga, och inte vill bli förlora sitt ansikte så att säga. Då har man en konflikt, så är det lätt att den man stöter ihop helt enkelt med dem. Då vet vi i alla fall hur mediebilden ser ut, eller människors bild av Malmö. Men hur ser det ut på riktigt? Hur ser det ut på riktigt? Ja, alltså brottsstatistik. Alla vi som håller på med det här vet att brottsstatistik är en djungel. Det är väldigt svårt att hitta klara svar. Vi vill ju veta hur ser det ut, och så går man in i statistiken. Men det finns ju olika sätt att mäta det här. Ett är ju anmälda brott. Mm. Hur många brott anmäls i en stad? Och tittar vi då på Malmö, så ser det ut så här de senaste 5 åren. Det går ju ner. Det går ju ner, och det går ner ganska kraftigt i Malmö. Och det här är ju den bilden som inte kommer fram i media då, som Malmöborna kanske blir lite frustrerade över att det här berättas det inte om. Men det här är liksom alla brott som anmäls. Det här är alla anmälda brott. Ja. Allt från liksom ficktjuveri till bilstölder till allt. Så att liksom, det säger ju ingenting om... Vi vet ju inte hur grova brotten är. Graden av, nej. Men vi ser ju ändå en trend. Vi ser ju ändå en trend. Det är ju inte ett år vi pratar om, det är 5 år vi pratar om. Så att det är liksom, det går neråt. Men uppfattningen är ju att det är precis tvärtom. Malmö blir farligare och farligare. Och det finns ju de som menar att eftersom media bara då rapporterar om de här skjutningarna, så får det då till konsekvens att folk tror att det är farligare än det är och att det blir värre. Manne Jerell är kriminolog, och han har studerat just Malmö. Och han håller verkligen inte med om bilden om Malmö som Sverige och Chicago. Nej, jag tycker den är överdriven. Malmö har ganska mycket problem med brottslighet och andra problem. Men det är inte så extremt mycket, och skiljer inte ut sig så mycket att jag tycker man ska utmåla Malmö som något speciellt. Men varför finns bilden av Malmö som Sverige och Chicago då? Ja, jag tror att det beror på flera olika saker. Dels att de här sakerna som händer är ju väldigt spektakulära. Jag menar,
I natt till och med var det en skjutning i Malmö. Så det känns ju så här, vi kan ju inte vakna upp utan att det är någon som är skjuten i Malmö. Mm. Så att det är klart att det här fokuserar pressen på, det här blir ju bilden. Men verkligheten är ju mycket mer nyanserad än så. Så här säger då Manierell om den här bilden. Ja, alltså, jag förstår såklart att man ska rapportera om stora våldsbrott som skottlossningar och sprängningar. Och det tycker jag är viktigt att man gör. Men jag tycker att man också bör presentera mer positiva nyheter. Som nu när vi då har en trend av minskande anmälda brott i Malmö med en rekordlåg nivå och så vidare. Det tycker jag är en viktig sak att också ta upp för att nyansera bilden. Vi har nyanserat bilden då, kan man ju säga, med hjälp av dig och de här experterna. Men jag vet också att du har tagit fram en lista på de farligaste. Just det. Vilken är då Sveriges farligaste stad eller kommun? Ja. Återigen, statistik, brottsstatistik lite svårt. Men kommun, Sveriges farligaste kommuner. Och nu har jag gått in på och kollat anmälda våldsbrott förra året. De preliminära siffrorna från förra året. Alltså de farligaste brotten. Ja. Nu har vi skippat ficktjuverier och snatterier. Och sånt. Nu är de farligaste brotten. Vilka är då de farligaste kommunerna i Sverige? Här är fem i topp. Och på femte plats ligger Botkyrka. Mm. Som gammal Botkyrkabo är jag inte så förvånad. Okay. På fjärde plats har vi, där kommer Malmö. Så att de ligger inte i topp. Nej. Då undrar man ju vilka tre som ligger. Ja. Just det, nummer tre, Landskrona, det är ändå Skåne, skulle man då kunna säga som stockholmare. Ja, och på andra plats, fortfarande Skåne. Och första plats, vad tror ni? Jag skulle gissa på Stockholm. Ja, det är klart. Stockholm är Sveriges farligaste stad. Och nu har jag alltså kollat på anmälda våldsbrott per 100 000 invånare. Så att det är liksom, man har tagit hänsyn till storlekarna på städerna här. Så att det är liksom inte antalet brott totalt, utan delat upp det på antal invånare. Ja. Men du, här hörs det hela tiden och de här två är farliga. Skjuts det mer här än vad det gör här då? Alltså? Skjutningar vet jag inte, men det anmäls fler våldsbrott i de två. Alltså det här hörs och syns mer. Ja, det hörs och syns mer. Ja. Och Botkyrka ligger på femte plats. Jag tror att skulle man fråga folk i Malmö skulle de inte ens veta var Botkyrka ligger. Nej. Så att, men du, vad kan vi dra för slutsatser av den här statistiken så att säga? Ja, den slutsatsen vi kan dra är att bilden av Malmö stämmer ju inte riktigt. Den slutsatsen vi kan dra ju också att ju större städer desto mer våldsbrott. Och att Stockholm ligger i topp, det är ju egentligen helt naturligt, för det är den största staden. Känns inte så märkligt, men till exempel, varför ligger inte Göteborg, Malmö och vad ska vi säga, Uppsala då på topp, som är de största städerna? Det här är ett år, ska vi komma ihåg. Det här kan ju variera under åren, men vi kan ju titta på de som ligger i botten på 10 topplistan. Det är de här fem, och det här är lite mer överraskande. Tar du Södertälje, det kanske vi skulle gissa att den hamnar på listan. 7, Boden. Det tycker jag känns lite... Det var otippat, det var, får man väldigt säga otippat i alla fall. Men det kan ju också bero på att Boden är ju inte ett särskilt stort ställe. Och nu har vi då brutit ner på antal invånare. Så att det krävs inte särskilt många våldsanmälningar för att de ska komma på listan. Sen har du Fagersta, Sundbyberg och sist då Göteborg.